باشه گفره کن گفره دو بینر تی لندت ویلیا تاره تو تروم من کنش ای تریگ من انسم یاگ ای ویل واره بلند اوکسر و کور و مگ Visst är det härligt att plöja och så på sin egen äng. Men hoppas det ej skall dröja förrän jag går i bröllopssäng. Den dagen den ska jag prisa och glad jag bliver till sin. När jag den förtjusande Lisa tar i famn och kallar min. Åh, vad vackert! Ja, jag menar det. Ja.